koll. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Introt är samma grepp som det här, fast du lägger på ringfingret. Sex, och sen så är det tumme, ringfinger, långfinger och pekfinger. Tumme igen, tumme. Och nu vänder du på det så det går upp. Tumme. Så det blir... Så sista är det golpe och tumme samtidigt. Som en låsningseffekt. Jag vet inte riktigt. Ackorden. Nu kommer den roliga grejen, och det är tumme upp, de här två, ner, och så tumme ner. Love vet hur man gör det. Och det räknar man 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så det är trolen, och då gör du bam, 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 bam. Så det blir 1, 2, 3, 1. Och det gör du. Och sen så blir det. Andra bandet, pekfinger på första bandet. Så tummen spelar på de här två fingrarna. Och så är det pekfingret på den här översta strängen. Så går vi upp hit. Samma grepp, två band upp och så tillbaks. På ringfingret. Lyfter på den här. Så slutet är öppen string. Här, tredje bandet på fjärde strängen.